Arvedan. En hårddisk som är så vardaglig, men ja, just denna hade 120 låtar som jag hade gjort. Och den kanske, jag kommer aldrig få tillbaka dem. Och med det försvann min vilja att göra musik. What used to be. En gång länge, länge sedan i en galax långt härifrån så gick jag under namnet Matant. Och då var jag en DJ som spelade musik som jag hade gjort själv men också från väldigt många andra artister. De är äkta magi. Jag har inte sett dem på så länge nu. Så det är lite jobbigt faktiskt. Alltså den mängden av tid som lades ner för att göra all den musik som jag gjorde. Och bara ha allt det försvinna på en dag. Det är ett stort block för mig just nu. Det hindrar mig liksom att sätta igång och bara göra det igen. Liksom. Det är som att man har lämnat en del bakom sig som man inte gjorde klart. Jag försökte få honom peppad till att komma igång igen, men han orkade inte liksom. Det var för mycket som hade gått förlorat liksom. Det finns inte lika mycket driv i honom längre. Det är tråkigt att behöva se det. Han har en låt som är en av hans första, jag skulle nästan säga en av hans första riktiga låtar som han skapade, som han blev väldigt stolt över, som heter Exit Truth, Enter Reality. Den går liksom... Det handlar om att vi upplever en sanning, men det är inte verkligheten. Och om jag skulle kunna få tillbaka den så skulle jag vara en hel person, känner jag. Min tanke är då att vi ska ta och köpa en hårddisk till Martin som han kan fylla med nya verk. Sen har jag även då fått hjälp med att komma i kontakt med Patrik från Teddy Bear Stockholm som är en stor idol för Martin. Och de ska då tillsammans få återskapa Exit Truth, Enter Reality. Det här är mest sånt som jag inte ens minns vad det är. Polaren Napoleon. Grease. Teddy Bears. Yeah. Snackar vi. Deras låtar glömmer man inte lätt. De sätter sig här. Vad är det jag ska göra? Jag har noll koll här nu. Jag ska bara ta hand om personen som klingar på. Hallå? Det kommer lite grejer. Jaha, okej. Okay. What the fuck? Vad har du med dig för grej? Jag har den här. Vad är det för något? Ja, det får du forska ut själv. Jag vet inte vad det är nu. Det är en fotmassage. Ska jag se? Okej. Okay. Alltså. Känner du dig avslappnad? Nej. Det är faktiskt så här. Vi har ytterligare en till grej som jag vill att du öppnar. Där har du nu. Så du kan fylla den med nya alster. Faktiskt har de backade. Men faktum är att du också ska åka upp till Stockholm idag. Och träffa Patrik från Teddy Bear Stockholm imorgon. Och så ska ni återskapa Exit Truth Enter Reality. Lägg av. Helt seriöst. Ni kommer att åka upp ikväll och så får du träffa honom imorgon. Ah, shit. Skojar. Okej, okay, wow.
Holy shit. Men är detta på riktigt då? Det är 100% på riktigt. Ja, men för helvete grabbar. Nu ska jag träffa en av mina hjältar liksom. På ett sätt känns det som att jag ska förklara för honom liksom, ja, men förlåt att jag gav upp. Men på ett sätt känns det liksom bara, oh, wow, jag är en av dina största fan liksom. Tja, hallå, är du som Martin? Ja, hej. Läget? Välkommen. Tack. Vill du ha kaffe eller något? Nej, det är bra, tack. Ja, då drar vi upp till studion här. Ja, okej. Exit Truth and Reality går ut på den här... det finns en viss slinga i den. Vad ska jag säga? En rökig saxofon från 60-talet liksom. Och den går liksom... Och så... Och så tänkte jag... Teddy Bears trummor på detta... Ja, exakt. Vi lägger alla beståndsdelar först här nu. Sen liksom arvar vi upp så vi gör ett råmäktigt intro som är utan trummor, utan... Absolut. Alltså, bara flöjt typ, kanske. Flöjt har jag aldrig tänkt på. Sen är de här alldeles för höga, tycker jag, de här. De okej. Nu träffar verkligheten mig igen. Att jag säger till dig att någon... Ja, jag är inget häftig. Jag vet nämligen vad problemet var. Vet du vad det var? De här var råhöga, ja. Men om de här tre måste bort, känner jag. De helt, ja. Och så dra ut... Slänger de helt, va? Ja, bara kör den. Ja, jag slängde den, tror jag. Nej, du har den på barn. Ja, men det här är ju det som är in egen spelet. Ja, och det är jättebra, men... Du vill visa något på det som ska ändras, eller? Nej, nu känns det som att vi går längre bort. Nu är vi längre ifrån. Det känns som att jag har gått vilse. Ja. Vad tror du Gunde Svan hade gjort? Det är rätt tyngd i... Ja, det var höga på. Att se min låt växa tillbaka igen i en modern version med all hans erfarenhet och kunskap och driv, fast det är min grund. Detta är Exit Truth. Alltså det var magiskt. Det är den. Det är exakt som den. Svinigt mäktigt det här, va? Vi måste ju lyssna på lyxljudet här ute. Okej. Okay. Undrar man får ta med en sån här, tror jag. Vem kan ta detta ifrån mig nu? Jag bara måste hedra detta genom att faktiskt ge musiken en chans till. Den här dagen tog tillbaka vad som var roligt med att göra musik.